Bilda två etenmolekyler och så skickar vi in dem i en reaktor i fantasins värld då, och så får de känna på hur det är och koppla ihop med varandra så man får långa, långa kedjor. Och sen får de gå hit bort till en väldigt förenklad modell av Borealis. Mm, det stämmer. Här har vi då krackeranläggningen som är spindeln i nätet. Det är alltså här man börjar själva. Det är de som tillverkar råvaror till de övriga industrierna här i Stenungsund. Och de har råvarorna nafta, propan och butan. Så vi kan börja med att starta upp den här miniugnen. Crack på engelska då, det betyder slå sönder, sönderdela. Vi kör in nafta till exempel ihop med vattenånga. Vattenånga har man för att reglera den här processen. Och naftamolekylen krackas, den sönderdelas till andra molekyler. Och det är ungefär 850 grader varmt här inne, så det är rejäla temperaturer. Vi får försöka sortera det här på något sätt och då tar vi hjälp av destillationstorn. Vi har ett sådant här. Och då kan vi se vad vi får ut för någonting. Vi får ut brändgas, vi får ut eten och propen och butan. Och där är då kolvätegaser som vi sedan använder för att göra ytterligare saker av det. Nu har vi kommit till AGA och här jobbar det bara 20 personer ungefär i Stenungsund. De har råvaran luft som de suger in genom ett filter. De komprimerar den med ungefär 5 bars tryck och sen så tvättar de och renar den i en kolonn. Som där inne finns det små, små, små ärtor med porer i. Och då får man alltså silat igenom de molekylerna som man är ute efter. I det här fallet så vill vi ha syre, kväve och argon. Men innan dess så kyler vi ner kraftigt till närmare minus 200 grader och låter det expandera. Och det här gjorde de alltså med vilken gas då? Luftgas, alltså vanlig luft. Men de här, de producerar till de andra fabrikerna i Stenungsund, de gör ingenting med det som kommer från Borealis? Nej, precis. Så det här är också en spindel i nätet kan man säga, eller en lite mindre spindel i nätet. De gör råvaror då. Och råvarorna som de andra industrierna är intresserade av, det är kväve och syre framförallt. Kväve tar de allihopa här. Syre skickar vi till Neste också och till Akzo Nobel. Akzo Nobel. Och här sysslar de med ytkemi. Som hänger väldigt nära ihop med ytspänningen då. Ytspänningen har vi ju alla stött på hemma i köket. Om man fyller upp ett glas med vatten så att det går över glaskanten utan att rinna över. Det är alltså ytspänningen då som gör att det hänger ihop. Och ibland så kan man behöva ta hål på den här ytspänningen för att komma åt en fläck på tröjan eller något liknande. Och de sysslar då med att tillverka tensider. Och här har vi 4 olika experiment som man kan pröva på. Tensiden i sig, den ser ut som ett grodyngel. Den har ett huvud och en svans. Och den här tensiden som vi brukar visa här för besökarna, där tycker huvudet om vatten och svansen tycker om fett. Så då brukar någon lämplig i klassen få vara fettfläck. Och några får vara tensider och sticka in sina svansar i fettfläcken. Och andra halvan av klassen får då vara sköljvatten och ta med sig det här ut i avloppet. Nu har vi kommit till Borealis polyetenanläggning. Och här kan vi då följa etenen från krackeranläggningen till polyetenanläggningen. Och här har de dels högtrycksreaktorer och lågtrycksreaktorer. Jag tänkte berätta lite grann om högtrycksreaktorn. Där man skickar in etenmolekylerna, det var som jag berättade förut. De här kolvätena när vi hade kepsar på oss, svarta och vita. Här inne är det över 2000 bars tryck. Och då börjar de här dubbelbindningarna som finns mellan kolatomerna att vibrera kraftigt eller skaka. Till slut så släpper de taget i den ena bindningen och kopplar ihop med etenmolekylerna bredvid. Och det här är då tusentals molekyler som tar tag i varandra. I långa, långa, långa rader. Det här kallar man då för polymerisation. Och om det hette eten från början så sätter man ett grekiskt ord framför för många. Då blir det alltså polyeten. Och då har vi fått en
en av våra vanligaste plaster här. Polyeten. I början så är det ganska trögflytande. Det här trögflytande trycker man ut genom en extruder. Du kan föreställa sig ungefär som en köttkvarn. Kommer du som spagettistrimlor på andra sidan. Som vi sen då kan kyla ner och klippa isär till små, små, små plastpellets. Polyeten använder man till bensintankar och till drickabackar. Till rör och kablar och plastpåsar bland annat. Och det är helt ogiftigt? Ja. När man bränner PVC eller polyeten så får man koldioxid och vatten. Nu har vi hamnat på hydroplast. Vad gör man här då? Man gör en annan sorts plast som heter PVC, polyvinylklorid. Och här är också råvaran eten. Men man inleder med att göra en elektrolys, alltså använda salt som råvara också. Vi gör en liten mini-elektrolys här. Lägger salt i vattnet och tillsätter elektricitet. Då ser vi om det börjar hända någonting längst ner. På de här stavarna, och det gör det. Sticker vi ner näsan. Så känner vi att det luktar klorgas. Vad har de kloren till då? Ja, vad heter det här på kemispråk? Natriumklorid. Just det. Klorgasen. Det är den vi tar hand om här. Vi får även vätgas och natriumhydroxid. Här har vi kloratomerna som vi låter reagera ihop med etenmolekylerna. Och då får vi en ny molekyl som heter etendiklorid. Den här destillerar vi i nästa steg innan vi dyker på en crackugn igen. Och crack, det lärde vi oss på cracken att det betyder slå sönder, sönderdela. Och här får vi molekyler som heter VCM, vinylklorid, och M står för mono. Mono då, det är ju ensam. Principen för att göra plast var ju inte att molekylerna skulle vara ensamma, utan de skulle ju kopplas ihop. Så då får vi ta hjälp av en autoklav, en omrörare. Där inne tillsätter man då VCM, vatten. Där inne fuktigt, tryck. Och så någonting som rör om, och då får man den här reaktionen som man är ute efter. De kopplar ihop med varandra. Och det här pulvret som ni ser där, det är då den färdiga produkten. Nu har vi hamnat ute i ödsmål på nästa också. Vad gör man här då? Jo, här ser man till att PVC-plasten blir mjuk bland annat. Man gör också råvaror till färg och lack och till polyester. Men det är just mjukgöraren, DOP:n, som är den färdiga produkten. Och då visar vi här vad som är skillnaden mellan hård och mjuk plast på ett enkelt och pedagogiskt sätt. Här sitter PVC-molekylerna väldigt tätt ihop och det ger en ganska hård plast. De har inte så mycket frihet att röra sig. Och blandar vi då i mjukgöraren så sätter den sig mellan PVC-molekylkedjorna, och ju längre det här avståndet är emellan molekylerna, desto mjukare blir då plasten. Som gör att vi till exempel kan ha regnkläder på oss. Eller ha mjuka slangar. Eller. Och nu har vi gått igenom alla fabriker som finns i Stenungsund. Men här sitter en herre och cyklar på en träningscykel med massor av blinkande lampor framför. Vad håller du på med egentligen? Jag håller på att producera lite elektricitet. Var kommer du ifrån då? Jag kommer från Vattenfall. Stenungsunds kraftverk. Men är inte det en liten ineffektiv metod det här? Jo, det är det. Den är jobbig. Men den visar lite grann hur vår process fungerar. Istället för benkraft så använder vi ånga och driver en turbin som genererar elektricitet. Men vad eldar ni med för någonting då? Vi eldar med olja. Men det är inte så ofta man ser att kraftverket är igång. Nej, vår roll är att vara en försäkringspremie för elnätet, och vi kör när det är ett behov av elektricitet. Om det är extremt kallt eller om det sker ett bortfall av de produktionsenheterna som är i drift. Men kan det inte bli lite tråkigt att jobba på ett ställe som bara går två gånger om året? Jo, det kan det bli, men det kan ju också vara tråkigt att vara brandman, för att det brinner ju inte alltid. Vår roll kan jämföras med en brandman.